God hälsa för mig handlar egentligen mycket om balans i olika former. Balans mellan jobb och fritid och balans mellan hur mycket jag äter och hur mycket jag rör mig. Och framförallt också om att jag tar ansvar för min egen hälsa. Ja, för att må bra så har jag ju förändrat min livsstil under senare tid. Jag har ju bestämt mig för att tänka mycket mer på vad jag äter, när jag äter och hur mycket jag rör mig och sånt där. Och lägga mig till med sundare vanor än tidigare. Ett mer rörligt, aktivt liv. Jag gör det här för att jag har vägt för mycket under många års tid. Jag har blivit för bekväm och jag har bestämt mig för att bryta mönstret nu. Och med hjälp av en sundare livsstil också må mycket bättre. Ja, jag kan se flera fördelar så här långt. Jag brukar säga skämtsamt till mina kollegor att jag känner mig ungefär som SSABs vision. Starkare, lättare och mer hållbar. Och så känns det verkligen. Jag är mycket piggare både när jag vaknar och på kvällstid. Jag orkar mycket mer. Allting är mycket lättare i och med att jag väger mycket mindre. Sambandet mellan hälsa och säkerhet, jag ser en klar koppling i det här. Och det är ju också mycket det här att om jag är mycket mer skärpt genom att ha en sundare livsstil, så då tror jag att sannolikheten ökar för att jag tar rätt beslut i olika avseenden. Om jag är mycket mer skärpt och alert, då tror jag också att jag kan tänka mycket mer säkert i olika situationer. Jag tänker efter mer före. Och framförallt tror jag också att om jag är starkare och piggare, så då har jag lättare för att inte bli stressad. För det är om man blir stressad som risken ökar för att ta felaktiga beslut, ta genvägar. För din hälsa, håll igång, håll koll på kosten, håll balansen.